Ja, välkomna ska ni vara. Vi ska titta på ett begrepp som heter operant inlärning. Och det betyder i all sin enkelhet att beteenden lärs in utifrån de konsekvenser det får. Vi tar ett exempel. Här har vi en person som är jättetörstig. Framför sig får han två val. Han får ett glas med äppeljuice, men också en bensindunk. Den här personen väljer att smaka på äppeljuicen lyckligtvis. Och då har personen lärt sig att äppeljuice, det släcker törsten. Men hade han valt bensindunken, ja, då hade han såklart lärt sig att bensin inte släcker törsten. Ja, och sannolikheten nu att han kommer välja äppeljuice istället för bensin är ju såklart väldigt mycket högre. Härligt, då har vi tittat lite grann på begreppet operant inlärning betyder.